Figuren visar då y är lika med cosinus 2x och linjen y är lika med en halv. Bestäm x-koordinaten för skärningspunkten p. Och det vi vet här då det är att avståndet här från den här toppen till den här toppen. Den är 180 grader eftersom vi har en 2 här. Så CoSinus 2x gör att den här cosinusfunktionen svänger dubbelt så snabbt. Så den hinner alltså två hela svängningar på 360 grader. Så det är bra att komma ihåg. Så den här punkten P ska vara en punkt som ligger någonstans mellan 0 och 180 grader. Och här har vi 90 grader, det är en halv svängning. Så den ska ligga någonstans mellan 90 grader och 180 grader. Så det är bra att ha lite grann i bakhuvudet. Så det vi gör här då, det är att vi löser cosinus för två stycken x. Är lika med en halv. Och då tar vi cosinvers på det här. Och då ser vi det att cosinvers på en halv. Det är plus minus 60 grader. Så cosinus 2x är lika med plus minus 60 grader plus 1 gånger 360 grader. Så vi har två stycken alternativ. Vi har alltså 2x är lika med 60 grader plus 1 gånger 360 grader. Och vi har den andra lösningen som är 2x är lika med minus 60 grader plus 1 gånger 360 grader. Sen delar vi med 2 här. Då får jag att x är lika med 30 grader plus 1 gånger 180 grader. Jag delar den termen med 2 och jag delar den termen med 2 så får jag där. Sedan så gör jag likadant här så får jag att x är lika med minus 30 grader plus n gånger 180 grader. Och då visste jag ju att den här punkten P den låg mellan 90 och 180 grader. Så det är inte 30 grader alltså när n är lika med 1, n är lika med 0 och när n är lika med 1 så får jag då 180 plus 30 och det blir en vinkel som är för stor över det här. Här så har jag då en lika med 1g x är lika med minus 30 grader plus 1 gånger 180 grader som är lika med 150 grader. Och det är ju en vinkel som ligger då här. Så x-koordinaten svar eftersom P måste ligga mellan 90 grader och 180 grader så är x-koordinaten x lika med 150 grader. Så där.